Fantastiskt. In the neighborhood, eller vårt kvarter som är på svenska, signerad Tom Waits. Så det var Ebba Forsberg, det är Plura och det är Mikael Wiehe som får ta plats här helt enkelt vid bordet. Som nu ska ge sig ut på en gemensam turné, alltså där man tolkar legendarer och ikoner får man väl säga, som Bob Dylan, Leonard Cohen, Tom Waits då, Springsteen till exempel, för att nämna några. Varmt välkomna. Tack. Det lät ju fantastiskt. Tack. Vem kom på denna briljanta idé att göra detta? Det var inte jag. Det var inte jag heller. Då återstår det bara en. Mm. Vi var väl egentligen två. För när Ebba bad mig att översätta Tom Waits till henne och jag redan hade översatt Dylan och Cohen, så låg det nära till hans att göra någonting. Mm. Så att det växte väl fram, kan man säga. Mm. Och vi var helt överens. Och det är inte alltid man är det med folk. Men det fattades ju någonting, eller hur? Det fattades ju någonting. Ja, och så kände vi bara en tomhet som drabbade oss när vi började sjunga ihop. Och då tänkte ni... Och den sitter där. Ja, precis. Där sitter tomheten. Nej, men det låter ju fantastiskt bra. Har ni jobbat ihop? Ja, ni har jobbat ihop då tidigare. Eller med vi har jobbat tidigare. Ja, vi har jobbat ihop. Men inte liksom... Mikael och jag har väl aldrig jobbat ihop. Vi har druckit pilsner tillsammans på röda rummet. Whisky. Ja, ja. Men det är ju nästan som att jobba... In the good old days. Ja. Spel. Träffas på spelningar. Ja, men aldrig den här line-upen så att säga. Nej. Så. Nej. Men uppstod det... Det kändes som att det uppstod magi direkt på något sätt. Alltså. Ja, faktiskt. Jag... jag satt på byggnadsställning och målade full rödfärg på andra våningen. Det var 5 grader varmt i oktober, så då ringer telefonen. Så är det Mikael Wiehe då? Ja, hej, det är Mikael. Jag ligger på en bar. Jag ligger på stranden i Malaga. Vill du vara med? Och sen framförde han, vill du ära det då? Så här. Och jag blev ju smickrad, klart, så här, men man måste ju tänka lite. Man måste ju säga, jag vill tänka lite. Men du visste redan då? Jag misstänkte att jag visste. Men så skickade jag då... Men så Mikael, messa en låt som du vill översätta. Så då messade jag en Dylan-låt och så det var någon följande morgon så kom det en översättning då som var jättebra. Oj, det var snabbt jobbat. Och då blev jag liksom, ja men det här kommer bli jättekul. Men hörni, ni ser, jag vittjade min skivsamling lite snabbt i morse här. Här är lite gott och blandat. Var hade ni varit i ert musicerande utan de här människorna? Ligga dem. Så. Ja, Ebba, du gillar den New Morning Dylan där, va? Ja. Vad hade ni varit utan Dylan och Cohen och Waits och Springsteen själva, tror ni? Ja, Stones-kopier. Ja, men alltså, de är ju sångskrivare. Och det finns ju goda sångskrivare i Sverige. Många. Men det är klart, vi är ju Amerika-influerade. Mm. Och nu tänkte vi att vi ger tillbaka allt vi har fått kulturellt från USA. Louis Armstrong, Miles Davis, Charlie Parker, Billie Holiday, etc. Elvis och så vidare. Och så gör vi de här låtarna på svenska. Ja. Men Ebba, jag tänkte på det, att ge sig på alltså, kända artister i sig tycker jag kan vara ett risktagande ibland, eftersom oftast är det svårt att överträffa originalet. Men att dessutom låta steget och översätta dem också, finns det en risk i det här projektet, tycker du? Både på din skiva som där du gör Tom Waits, men även det här då liksom. Ja, risk. Alltså risk finns det ju allting, bara vi kliver ut och genom dörren. Men jag menar, det är också det som gör det intressant. Det måste ju finnas ett utrymme för tolkning och därmed finns det ju också självklart en risk. Mm. Men jag tänkte, du har väl själv hört ibland någon trubadur eller något band som har gjort en cover på någon låt som man har hört jättemånga gånger. Ja. Och så känner man bara, okej, det var den liksom. Ja, och det kommer folk göra när de hör mig, och det gör de säkert också. Men jag menar, det är inte så tänker ju inte jag. Nej, det är klart. Jag vill ju jobba med sånt som inspirerar mig. Och det här är ju de största låtskrivarna i världen. Och det kanske är de största låtskrivarna i Sverige. Precis. Nej, men det är också det att våga sig på att översätta det här. Jag tänkte, hur var det att närma sig de här människornas kontaktpersoner? Alltså, hur reagerar de när de säger att det är någon som vill översätta det till svenska? Bob Dylan är glad för alla som är översättare hans låtar, för det betyder att då kommer det in mer pengar i kassan. Det är inga problem överhuvudtaget. Cohen förlorade ju alla sina pengar, därför han turnerar så mycket nu. Men har blivit mycket sparsmakad när han ger tillstånd. Tom Waits var riktigt svårt, och vi fick skicka över texterna, översätta de svenska texterna till engelska.
Och det var mycket förhandlingar fram till morgon. Och det slutade med att han sa, okej då. Men sångarna måste ha sitt engelska namn. De får inte ha ett annat namn. Och det är ju naturligtvis hans advokater som sköter och sånt. Och det handlar ju också om pengar. Va? Mm. Att pengarna ska hamna på rätt ställe hos advokaterna. Men ni då som har sjungit då Mikaels översättningar så att säga, och ni kan ju originalen också förmodligen utan innan. Vad är det som gör att Mikael är så pass duktig på att översätta då? De blir levande på något sätt låtarna, men jag har fått översättningar förut och som bara är platta liksom. Det finns ingen anledning att sjunga dem. Men Mikaels översättningar har ett eget liv. Som gör att det känns roligt liksom. Kan jag säga det bättre? Det kan jag förmodligen. Det är så vackert sagt. Men hörni, om ni får välja, nu har ni en liten hög framför här. Är det några plattor ni ser direkt så där som ni känner att det där är tillhör ibland det bättre de har gjort? Alla. Ja, alla. Jag tar en. Men den här är väl legendar. Men jag måste ju ta den då. Nu står det Nice Prize. Ja, det är lite tråkigt. Blond är väl en av de historiens mest uppskattade. Det brukar alltid komma högt upp på namnlistan, de 100 bästa skivorna. Ja. Förlåt. Du har bara en Coen-skiva. Ja, jag är lite skralt på vinylfronten, men jag har ju CD också. Men det där är, vinyl har jag en del i alla fall. För många år sedan så bestämde jag mig för att jag skulle översätta hela denna skivan. Mm. Och har två låtar kvar. Jaså? Okay. Vilka är det du har kvar? De har kvar The Ballad of Frankie Lee and Judas Priest. Frankly, they were the best of friends. Och så har jag inte fler låt. Det är bara en låt. Ja, du vet du det. Finns det någon av, vilken av de här tre är lättast eller svårast att översätta då? Sad Eye Lady of the Lowlands. Ja. 11 minuter påtänning. Tror jag inte jag kan översätta, men fy fan vad bra mig. Ja, den är inte dålig, det kan jag säga. Ja. Men alltså, det här är, jag ser mycket, mycket fram emot detta. Och ni har premiär när? 4 mars. Västerås tror jag, va? Mm. Ja, underbart. Ni är varmt välkomna hit. Mikael, eftersom du ändå är här så måste jag ändå ta upp att du fick ju det här Leninpriset. Ja. Som är ganska kritiserat får man väl säga. Vad säger du om kritiken att du tar emot det? Varför tog du emot det? Jan Guillou, Maj Sjövall, Roy Andersson, Sven Lindqvist, med Mattias Gardell. Alla mina favoriter har fått detta pris. Jag hamnar i ett oerhört gott sällskap som jag är mycket stolt över. Namnet då? Leninpriset? Betraktar jag som en provokation. Och vi lever ju nu i tider när man har tvingats inse värdet av provokation. Så för dig är det en provokation och du vill provocera genom att tacka ja då till priset? Namnet på priset, namnet på priset betraktar jag som en provokation. Jag tycker att upprördheten ofta kommer från dem som inte kan acceptera att det fortfarande finns kulturarbetare i Sverige som inte i första hand satsar på sig själv och går den nyliberala vägen, utan fortfarande anser att kultur är till för människor i allmänhet, folket om vi så vill. 100 000 får du också förutom att provocera. Det får du betalt för att provocera kan man säga. Det kan man, har man alltid hål att stoppa. Det kan vi behöva. Det kanske är så. Ja. Men oavsett det så är ni varmt välkomna. Eller kul att ni är här och lycka till med det här. Och, alltså nu vill jag hemma och spela de här skivorna. Ja. Och även komma och lyssna på er. Det tänker jag göra faktiskt. Ja. Gör det. Tack för att ni kom. Det var kul att vara här.